down in store, man. Yeah. Jag vaknar ganska tidigt denna morgon på en soffa i Stockholm. Klockan är 7, allihopa har bara bråttom. Sätter mig i bilen, vrider om nyckeln in med ettan. Taxigitta kanske först ringa flickan. Jag lever som en värdelös löffare. Splitter ner bilen, gör att känner lite tungare. Jag släpper av min son snabbt på dagis. Personalen kollar på mig, tror att jag är bakis. Har beställt ett par glasögon. Ser ut som ett tönsnål. En bre, vad gör hon? Hey yo, det är du, tjofan. Hälsa morsan. Måste i motstånd, håll orten nere för brorsan. Jag stannar för en frukost på macken. Innanför byxan är en brattvurs på platten. Jag tänker för mig själv, det låter roligt, yo. Ge mig till rap, kyckling eller tonfisk. Växeln tillbaka i mynt. Jag tänker på texter om gatan med rytm. Jag petar mig i näsan. Titta på brusen. Lägger in tvåa, slirar runt husen. Har nya vans på huvudet hela tiden. Skriver dem som text, sms där i bilen. Massa kommatecken, jo vi spångar, byter växeln. Jo jag fångar upp i knäsch, jag i stången här i kretsen. Oh, titta på betongen, den är bästlän. Åker nu mot rådhuset och tittar upp mot häktet. Tänker på polan som ligger där sömlös. Enbart för golan som ville få sin röst hörd. Hey, jag sladdar upp där vid centralen. Hoppar ut i riden genom fanatografen. Lite halvstenad förbi bögringen. Får en garvnoja där i kassan i butiken.